Hej, välkommen tillbaka igen. Det är jag som är Nick Agriam. Den här gången så går jag igenom undergradsfunktionens största och minsta värde. Det handlar om boken Matematik 5000, det är helt baserat där. Matematik 5000, Matematik 2C, kapitel 2. Så om du har den boken, så häng med. Skal jag skulle ta fram min GeoGebra, jag ska använda GeoGebra den här gången för att förklara saker och ting. Eh, här är, jag har bestämt redan vad är A, vad är B, vad är C som det ser där nu. Min A är eh, positiv 1, min B är negativ 4 och min C är negativ 5. Förra gången så berättade jag om A, om A är positiv så har vi den här grafen som jag visar nu, eh, den gröna grafen. Och vi har den här punkten. Vi skulle kunna ta en punkt där också. Den här punkten, den är hela tiden Rnc. Eh, Det konstanten när x är lika med noll. När y är lika med noll, då pratar vi om nollställe. Då har vi två, ibland ett, vi kallar det dubbel nollställe, eller dubbel rot kallade vi ekvationerna. Men, om den inte träffar x-axeln, då har vi inga reella lösningar. Då Antingen ovanpå x-axeln eller nedanför x-axeln, den är största eller minsta värde. Vad mer jag skulle kunna berätta här är att det handlar, den här gången handlar också om B. Till exempel, om ni tittar på B. Om eko ekvation är på det här sättet, jag hoppas att jag kan ta fram En pennverktyg där. Till exempel, ni har i Eller lika med. Eh, X of Hitle Two right, plus X of Two plus PX plus Q right. and we are done right and we'll and <laughs> Jag är inte så insatt på den här Q. Eh, den här b motsvarar q, den här b här motsvarar, äh, motsvarar p, förlåt. Och den som är jätteviktig att ni måste veta nu är p dividerat med 2, alltså x är lika med negativ p dividerat med 2 är motsvarar symmetrilinje. Så om jag dividerar negativ negativ 4 dividerar med 2 så får jag positiv två. Så har jag den här punkten. Eller linjen menade jag. Den här linjen har jag. Den kallas den symmetrilinjen. De är lika, alla punkter i den här gröna är lika långa ifrån den här symmetrilinjen. Men om ni har till exempel i. Nej, yz säger vi där. Jag ska gå tillbaka på min penna. Men om ni har y a lika med X till 2 Adderar med bx, alltså allmän form. Ni behöver inte räkna heller till pk-formen, ni kan bara räkna den abc formen den första delen. Nej, inte i. det ska vara x. Hur eh, kan jag få bort den? Ctrl Z kanske. Också. x, vår symmetrilinje, är hela tiden negativ. b dividerat med 2a så so, om jag ändrar den här till 2, min A. jag Hoppas bara att jag får två där. Det är svårt med med när jag med när det handlar exakt exakta siffror. Så, so, så ser ni att om jag tar bort den här nu. Delete, den är kvar. Båda. punkterna är kvar. Om jag ska, om jag ska dividera, dividera negativ, 4 med, eh, negativ, negativ 4 med 4, 2 gånger 2 är 4, så får jag min, min x-nu då är, är här, Men min symmeterlinje är 1, blir det. Positiv 1. Så jätteviktigt att om ni vill inte använda, om ni vill inte vad heter den? på något sätt förenkla era ekvationer i, i pq-formeln. Så, Så det är lika bra att använda även den här. Vi kallar den ABC-formel. då. Den första delen, inte den. Inte det. Inte den, den, den som finns under rutan och det behöver ni inte göra. Ska vi ta några exempel som vi kan hitta i er bok. Den här. Så har jag gröna f av x och jag har den gula linjen då, g av x. Som ni ser, jag kan dra den. Så har jag bara, jag har samma a jag har samma B som ni ser där. Men jag har olika C, så de är på något sätt parallella. Egentligen inte. Jag, ni får ursäkta mig, de är inte parallella. Men de har samma A och samma B. Därför att de har samma B, de har samma e, vad heter det symmetrilinje. De har samma, samma symmetrilinje. Eh, så om det skiljer bara är C, det är ingen betydelse med, med symmetrilinje. Men däremot, om jag tar bort den där... Nej, förlåt. Det är inte den som jag skulle ta bort, den orangea. Däremot, om jag har Dubblerar jag det, dubblerar jag hela den, hela f av x då, den gröna, så ändrar inte min nollställe och eh, symmetrilinje. Halverar jag den, halverar negativ till och med, så ändrar bara till eh, maximi punkt. Men symmetrilinje är lika och nollställe är lika. Så, så de, om du multiplicerar med, med konstant hela högerled, du ändrar inte um, nollställe och um, symmetrilinje. Förlåt, <laughs> det är lite stopp där ibland. Det ska vi sammanfatta vad vi har gått igenom? Det står här, andra y är lika med ax upphöjt 2 plus bx plus c här är det största eller minsta värde som ligger på symmetri-linjen. Det är jätteviktigt. Alltså i hittar vi i vi säger k då, därför har vi har använt a, b och c redan hittar vi hela tiden i symmetrilinjen. Den största är äh, den, den största eller den minsta. Symmetrilinjen ligger mittemellan punkter med samma i värde till exempel nollstället. Då ekvationen a x upp till 2 plus bx plus c är lika med noll skrivs om till x upp till 2 plus bx, alltså p och q, som jag har berättat innan, då är det vår symmetrilinje. Men om ni vill inte det så det går bra också att skriva negativ b dividerat med 2a. Det går bra att använda den. Det är inga problem alls. Ska vi ta några exempel? Eller jag tar några exempel till nästa, det är för många minuter redan.